Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning online. Man kan alltid lita på att det händer grejer inom politikens värld. Nu har vi ett nytt svenskt parti, Folklistan. Den tidigare KD-politiken Sara Skyttedal startar nu ett nytt parti. Folklistan ska partiet heta och man har siktet inställt på EU-valet, skriver Expressen. Skyttedal petades tidigare i år från KDs EU-vallista efter anklagelse om att hon haft illojala kontakter med Sverigedemokraterna. Det har stormat rejält kring Sara Skyttedal de senaste månaderna. I februari så lämnade hon Kristdemokraterna och blev politisk vilde i EU-parlamentet. En av anledningarna var att Skyttedal inte längre var KDs toppnamn till EU-valet i juni i år. Och orsaken till det var att Skyttedal fört samtal med Sverigedemokraterna och erbjudit sig att kandidera för dem istället. Men vem som pratat med vem och vem som har sagt vad vet bara de inblandade. Det vi vet nu det är att Sara Skyttedal har startat ett nytt parti, Folklistan. Tanken är att först kandidera till EU-parlamentet i år och sen också ställa upp i valet till Sveriges riksdag 2026 och sen återigen till EU 2029. Vilka mer som ska ingå i partiet är fortfarande oklart, men det har redan spridits rykten om att socialdemokraten Jan Emanuel skulle vara inblandad. Om det stämmer återstår att se. Varför startar Sara Skyttedal ett nytt parti? Vad vill hon med partiet? Och har hon någon chans att komma in i EU-parlamentet i en ny kostym? Ja, det här pratar vi om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Jenny Ågren. Och jag har med mig My Råvedar, inrikespolitisk kommentator på Aftonbladet. My, berätta, blev du förvånad när du hörde att Sara Skyttedal skulle starta ett eget parti? Nej, Sara Skyttedal är fast beslut om att få stanna i Bryssel och Europaparlamentet. Så det är ju ett naturligt steg att starta ett nytt parti efter att hon har blivit ratad av både KD och Sverigedemokraterna för att kunna kandidera till valet i juni. Men det här partiet har hon alltså döpt till Folklistan. Är det ett bra namn på ett parti, tycker du? Ja, men jag gissar att det ska anspela på anti-etablissemangskänslan. Att även om de stora partierna motarbetat hennes budskap så kan folket göra sin röst hörd genom henne och det här nya partiet. Och vi får ju se, gissningsvis kanske det kommer komma några andra kandidater än bara Sara Skyttedal. Vi får väl se vad det blir för profil på det framåt. Vad vill hon med sitt nya parti? Ja, men det är mycket oklart än så länge. Vi har fått ett namn, en toppkandidat, Sara Skyttedal. Men ett partiprogram har vi inte sett än, så det är alltså så att se. Och vilka ska rösta på henne? Sara Skyttedal har ju bränt sina broar på ett spektakulärt sätt i Kristdemokraterna. Så det kan ju inte vara KD-väljarna som hon hoppas på. De är ju inte heller så många för tillfället. Men om man tittar på vad hennes inställning till EU har varit, så har det ju varit att EU ska inte lägga sig i, EU ska få mindre makt. Så det kommer ju förmodligen att vara att hon lutar sig mot de EU-kritiska väljarna. Och där hoppas hon väl på de väljarna som kanske annars skulle välja Sverigedemokraterna. Och där har hon ju en fördel i att Sverigedemokraterna har ju haft svårt att attrahera kvinnor till sitt parti. Så där har hon ju en fördel i att hon är en färgstark kvinna. Så att hon kan ju få en del väljare från den sidan. Vilka chanser har hon då att ta sig in i EU-parlamentet? Väldigt små chanser. Men man ska aldrig säga aldrig i EU-politiken. För att om det finns en plats där man kan ta sig in med en färgstark personlighet, så är det i Europaparlamentet. Vi har sett det tidigare, även om det inte är så vanligt. Men det är ju en uppförsbacke nu, det får man säga. Vad vinner hon då på att köra sitt eget race? Det här är hennes sista chans att ta sig in i Europaparlamentet. Hon vill verkligen vara där, hon vill verkligen vara kvar i Bryssel. Hon har inga andra möjligheter i det här läget än att starta ett eget parti, helt enkelt. My, hur vanligt är det att en politiker bryter sig ur sitt parti och startar ett eget? Ja, men det har hänt förut. Jag tror att den mest kända egentligen är väl Gudrun Schyman, som har gjort när hon gick ut och startade Feministiskt initiativ, som för övrigt också är ett sånt här parti som tog sig in i Europaparlamentet, men inte i rikspolitiken. Så att ja, men det finns föregångare, så att det är ju inte helt taget ur luften att det skulle kunna lyckas. Så, som du var inne på, Sara Skyttedal lämnade ju KD under buller och bång och blev politisk vilde i EU-parlamentet tidigare i år. Hur är stämningen inom KD just nu? Ja,
Ja, men stämningen inom KD är väl smått desperat skulle jag säga. De har ju en känd men oerfaren toppkandidat, Alice Teodorescu-Måwe, som Ebba Busch har lagt sitt förtroende på. Alltså hon vilar tungt på att det här ändå ska lyckas. Så det är en ganska spänd stämning. Om man ska titta på stämningen runt Sara Skyttedal i Kristdemokraterna så är det ju mycket dålig stämning. Det är ett år av turbulens. Det har varit knarkutspel, det har varit bråk, det har varit illojala kontakter med andra partier, det har varit, det här tvistar de lärde om, det har varit lögner eller kanske inte lögner. Det har varit ett storartat bråk med henne och Ebba Busch i offentligheten. Så att kring Sara Skyttedal finns det ju inga positiva känslor i Kristdemokraterna. Vi ska snart prata mer med My Råvädder. Vi tar en kort paus. Skyttedal och Folklistan vill också ställa upp i nästa riksdagsval. Vad tror du om det här partiets chanser att faktiskt etablera sig bland väljarna? Ja, men där ser det ju mörkt ut. I riksdagsval är det ju otroligt svårt att slå sig in. Och det kanske också ska nämnas att även i Europaparlamentet så finns det en 4% spärr för att ta sig in. Det är bara det att människor har inte samma starka partilojaliteter när de röstar till Europaparlamentet. Så man bryter sig ur sitt vanliga röstmönster lättare i Europaparlamentet. Men i riksdagsval så gör man ju inte det. Så att vi har ju i stort sett sett ett fåtal partier att lyckas ta sig in i riksdagen, och det händer inte ofta, så där skulle jag säga att hon faktiskt är helt chanslös. Om hon har med sig lite färgstarka karaktärer kanske det går bättre, för det har ju också ryktats om att Jan Emanuel ska ha ett finger med i spelet här. Vad vet man om det egentligen? Han har ju inte bekräftat det, men det har ju tisslats och tasslats ett bra tag kring det här partiet, att det skulle startas och vilka som skulle vara med. Nu är ju Sara Skyttedal i sig en färgstark karaktär, så att även om det skulle komma fler färgstarka karaktärer så tror inte jag att det förändrar möjligheterna för det här partiet att lyckas. My, har det varit några reaktioner nu då från andra politiker i Sverige om att hon startar ett parti? Jag har inte sett något. Jag ser ju inte allt, men jag skulle gissa att de inte är förvånade att det är det här som har hänt nu. Det har stormat rejält runt Sara Skyttedal under en längre tid. Kommer det lugna ner sig nu? Det tror jag. Jag tror inte man ska tänka så kring Sara Skyttedal, att det kommer att lugna ner sig. Vi alla misstänkte ju att det inte var över när hon blev politisk vild i Europaparlamentet, utan att det skulle komma en fortsättning, och den kom ju nu. Och nu är det en valrörelse där hon ändå har en plattform att få liksom höras och synas, även om hon inte kommer att vara i de här uppställen som är liksom de sittande partiernas toppkandidater. Och efter det får vi väl se. Vi får väl se var det här landar. Om inget annat så kommer vi att höra en hel del av henne de närmaste månaderna. Tack My för idag. Tack. Sist här är My Råvädder, inrikespolitisk kommentator på Aftonbladet. Jag heter Jenny Ågren och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vill du höra mer om svensk politik? Ja, då ska du lyssna på vår politikpodd En runda till, som släpper nya avsnitt varje torsdag. Vi hörs snart igen. Hej då. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson.